Ja, förlora förmåga att simma. Han tappar livsknistan på en gång. Alltså. Varning, förbjudet område. Och hur förbjudet som helst. Savonarola will lead us into a new era, one of fraternity, equality, and justice. All that remains is for us to cast off the shackles of our troubled past and accept the Lord as our savior and true leader. We'll see just how tough the holdouts are when they're forced to go without food. Ja, vi omringar dem här, tror jag. Det blir nya taktiken. Nej, men om vi tar den här snubben här bort också. Betar av dem en efter en. Kan inte du börja gå hitåt? Tycker jag att... Nej, jag vet inte fan alltså. Ja, vänta då. Jag kör igenom en bit sen. Får ni kolla på. Ja, ni förstår. Ja, ah, jag klarar det precis. Fan också. Ja. Ni fick inte se. You tried to force devotion. Sometimes the people must be told what to think. Men ja, jag måste fan bara berätta det här. Fan, tog jag, ja, minst 10-15 gånger. Alltså försök, om inte mer. 20 kanske. Riktigt drygt. Inte lunda där eller? Move, you idiot. Ja, nu har jag tappat mitt svärd. I'll put your eyes out first to stop you running. Ja, här kan jag stå, då kan inte du göra någonting. Ja,
boy! Out of my way! Men... Plocka upp det här nu. Så där. Tack. Nytt vapen. Är det rätt vapen? Oj, fel. Eller var det här mitt vapen? Här ser mer ut som mitt svärd. Visar sig. Ja, nu har jag lagt ifrån mig det där vapnet. Vad fan, där sitter du och deppar och jeppar. Ja, vi... Fan, klockan trillar iväg där på det där uppdraget, måste jag säga. Jag vill köra alla de här nu. Vad så du vet. Hej. Jo, nu har jag klättrat upp hela tornen och nu ska vi se här om vi inte... Jaha, vi måste ner där. Se om vi kan... Gå ner här så kan vi få den där på samma gång. Så, minus 25%. Ökändhet. Tackar vi inte nej till. Ska vi se, nu är det löjtnant nummer 5 vi ska försöka få hjälp. Jaha. Förhäxade prästen från hans plats. Ser ut att vara rakt. Ah, tack. Inte det här var torn igen. Jag har redan varit uppe där en gång. Men det var lagom drygt bara det. Nu har jag sprungit förbi någonting, känns det så. Nej, det är upp här alltså. Nej, jag gillar att springa va. Kommer du att kasta pinnar? Upptäckt i helvete. Jaha, men fan, de börjar bli, fan bli lite svåra de här grejerna. Jag har aldrig varit bra på stealth-spel, om man ska se. Man ska hålla på att gömma sig och ha sig. Men det här går ju bra. Så vi får den där snubben. Whoopsie! Det är som att det blir på yttersidan här. Ja, vi plockar upp dig. Där. Se om vi tar oss försöker klättra upp här. Fan, så man blir ju rädd att klättra på den här stället.
Här står en vakt. Old MacDonald had a farm. Amen. Kan jag inte komma lite närmare då? Men det var då helvete. Vad fan skulle jag på med knytnäven för? Ja, återkommer när jag är uppe där vid toppen igen. Ja, då är vi på väg upp här igen då. Så jag valde från ett annat håll den här gången. Två vakter till dem. Ja, la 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 la. Till någon jävla konstig anledning så ska jag inte få klättra över det här jävla stängslet. Ja, då är det bara prällen kvar då. Sådär ja, grattis! Du har just vunnit en punkterad lunga. He preached the word of God. I fear his sermon is a lie. I led my flock astray. No! I wanted so badly to believe. We all do. Oh no! Compiuta l'opera di mio padre. Requiescat in pace. Prosit. Sista smörjelsen. Jaha. Bort ska vi. Problemet med det här bygget är ju att det finns inget smidigt sätt att ta sig ner. Eller gör det. Om vi klättrar upp här. Kanske finns något häftigt ställe här. Här uppe har jag aldrig varit. Ser ut så. Där borta ser ut som. Ja. Det var inte där jag siktade i och för sig, men det funkade. Jag vill ju hoppa på den där borta. Men det går väl att hoppa härifrån. Jo då. Där har vi en tjuv också. Där fick vi några stollar så tar vi nu. Måste vi leta igen. Där, oj, 1 av 5. Ja, så det råder ju inte direkt brist på pengar ju för sig. Å andra sidan så har jag en full statskassa borta i Florens också. Men om man ska dra och fixa den nu. Eller inte Florens, vad fan säger jag? Det har sprangit till sig. Eller om vi ska fortsätta med de här uppdragen.
Där har vi en till sån här löjtnant. Och här hade vi pengar också. Liksom bra att ta den. Så där. Slapp vi se den diamantsymbolen. Och här har den. Det är bara 56 meter kvar. Där nere ska vi alltså. Hej. Hoppas det är någon enklare nu. It's our duty to cure her. How? By forcing our people to follow a madman? It is unwise for you to challenge those in power. Yes. Well, that is about to change. No! You won't take me! Savonarola will know of your treachery! Guards! Guards! Ja. Jag är fatt adelsman och tystar honom innan han når Savonarola. Salmonella. Är det... Vad fan, jag vet inte ens vad jag är. Men då var det helvete. Ja, men vad fan. Oj, ja. Va? Han ramlade ner, den jäveln. It charmed me with that thing. Fan vad lyx. Tänkte, vad fan, vad fort det är. Han till salmonella. Upskirt.